bli när du blir stor? Sångerska. Läkare av något slag. Mm. Varför det? För man får bra betalt och det är ett yrke som jag tror jag hade gillat. Antingen konståkare eller jobba på dagis. En byggarbetare eller polis. Varför det? För jag tycker om att vara polis och för jag har väl så många byggarbetssaker hemma. Arkitekt eller advokat. Varför det då? För det är roligt att rita och det är roligt att bestämma. Och vad vill du bli när du blir stor? Designer. Polis. Varför det? För det är roligt. Jag kommer hålla på med hela livet. Om man ska bli konståkningsgeograf, då måste man antagligen gå i skolan först. Och sen när man inte kan vara konståkningsgeograf längre, då måste man gå i skolan igen. Det är inte kul att gå i skolan. Du vill hellre börja jobba? Ja. Vad vill du bli när du blir stor? Jag ska bli en elefant. Ska du bli en elefant? Ja. Varför det då? Därför jag gillar det. Vad gör en elefant för någonting då? Tutar och sånt. Hej och välkomna till JMG Tema. Idag kommer vi att prata om arbete kopplat till identitet. Hur mycket identifierar vi oss med våra arbeten egentligen? Med er i studion idag är jag, Estrid Wagersten och Beata Thor. Ja, jobbar vi för att leva eller lever vi för att jobba? I dagens allt mer individualiserade samhälle hänger arbete och identitet ihop. Redan i väldigt tidig ålder får vi lära oss att vi blir det vi arbetar med. Det är alltså inte lycka, familj eller fritidsintressen som definierar oss utan den framtida yrkesrollen. Ja, och visst är det ju så att den första frågan man får när man träffar en ny människa är: vad gör du? Mm. Och då svarar man ju inte jag sportar eller jag läser böcker, utan det folk förväntar sig att få höra, det är ju vad man jobbar med eller vad man pluggar till. Ja, arbete ligger ju väldigt mycket i fokus i människors liv, och det gör det ju också när de inte jobbar utan när de är lediga. Vår reporter Therese har träffat tre personer med väldigt olika arbeten. De berättar hur de ser på kopplingen mellan sitt yrke och sin identitet. Jag har träffat tre olika personer med olika yrken och frågat dem vad de tycker om arbete och identitet. Den första jag träffade var Jon Varghed, systemutvecklare. Mitt jobb som att vara systemutvecklare är väldigt viktigt för mig. Jag visste att jag skulle bli systemutvecklare ganska tidigt i mitt liv. Det är väldigt mycket av mina konversationer och många vännerna är ju det vi pratar om, är det som är inom yrket. Sedan det som är intressant för just mig är att mitt yrke är inte någon bransch. Utan en systemutvecklare befinner sig i alla olika branscher. De jobbar inom bank, de jobbar inom restauranger, de jobbar inom logistikkedjor och så vidare. Så man är aldrig infattad i någon bransch, men just yrket som sig är definitivt det som jag identifierar som. Vissa jobbar ju för att det är en passion. Man har någonting, man känner att man kan göra någonting med en skillnad. Det är kanske inte rädda hela världen, men kanske någonstans kanske man kan göra en skillnad. Vissa jobbar bara för att få in pengar. Och det är en skillnad mellan dessa två, att ha någonting som är en passion tror jag, och att ha någonting bara att man gör för att få in pengar. Jag tror inte folk som jobbar bara för att nej, men här nu får jag in någonting så jag kan göra det efteråt, är att de identifierar sig med sitt yrke lika mycket. Sen tar jag med Eva Gustafsson, stationschef på Studentradion. Hon har valt en helt annan väg. När jag studerade i Göteborg så sände jag själv studentradio. Jag var under en period aktiv som nyhetsredaktör på stationen. Och sen tror jag mer och mer att jag märkte att jag gillade de här bitarna som är bakom produktion. Jag måste kanske inte vara den som producerar nyheter själv eller gör intervjuer själv, utan jag kan snarare vara den som ser till att allting kan fixas. Nej, jag tror inte att jag känner att jag är mitt jobb eller att jag är jobbet. Det tror jag inte att jag tycker. Jag tror att jag ser mig själv som en privatperson när jag inte är här. Då är jag inte studentradion. Jag vet att många ser mig som det. Vi har ju en sån mentalitet i Sverige, det har man på många ställen. Men just det här att man är sitt jobb. Det är mycket det folk frågar, vad gör du? Och då förväntar man sig att få en titel eller en arbetsplats som svar, inte så här
Nej, men jag lagar ofta mat. Eller jag tycker mycket om att träffa människor och så. Man har verkligen fått det inlärt att ett arbete är ens identitet. Och sist träffade jag Aina Aion. Hon är barista och scenkonstnär. Och hon brinner för kaffe och konst. Jag har alltid liksom älskat att gå hit och dricka kaffe. Så tänkte jag att vad till helg, jag behöver ett jobb. Varför inte stå och dricka kaffe och bli grym på kaffe? Sen är det ju hantverket också. Så att ställa in kvarnen och att liksom diska, springa omkring, plocka grejer, se till att allting funkar. Delvis så har jag detta yrket för att kunna finansiera allt annat som jag gör. Så ja, lite grann, men hade det varit så här mitt huvudyrke så kanske jag hade känt att alltså min andra del, eftersom jag är alltså utbildad inom kultur och konst liksom, så är det väl kanske där jag känner att min identitet ligger. Men jag tycker att det är väldigt viktigt att jobba med någonting som jag känner en passion inför. De flesta jobbar ju 100%. Jag jobbar ju 50% här, men det är ju kanske det ultimata är ju att ha 100% anställning liksom. Det är väl vad de flesta vill ha. Så ja, det är ju nästan, det är ju hela ens liv nästan som man jobbar på sitt jobb. Därför tror jag verkligen att man identifierar sig med det. Arbete ser ju olika ut för olika människor. Inte bara beroende på vad man gör, utan också på vilken position man har på arbetsplatsen. Det är klart att det är skillnad på att vara resursanställd, chef eller egenföretagare. Och det är inte bara sysslorna som skiljer sig åt. Tyvärr så är ju också lönen och den uppfattade statusen som arbetet har lite olika. När vi föreställer oss arbetsveckan utgår vi från att de flesta jobbar 9-5 och är lediga på helgen. Men för många ser vardagen väldigt annorlunda ut. För att vårt samhälle ska rulla på behövs det också människor som jobbar nätter och på helger. Vissa yrken kräver dessutom helt andra typer av arbetstider. Mm. Med oss i studion nu har vi Felix Helander. Felix, du har ett lite annorlunda jobb. Berätta vad det är du gör. Jag jobbar som styrman på båt. Så jag jobbar 4 veckor och sen är jag hemma 4 veckor. Så just nu så jobbar jag i Norge då, på supplybåt och åker ut till oljeriggar med små containrar med förnödenheter, proviant och verktyg och annat de kan tänkas behöva där. Okej, så du är alltså jobbar väldigt intensivt en månad och sen är du helt ledig nästa. Hur funkar det? Hur skulle du säga att du har då som en jobbidentitet och en annan identitet när du är ledig? Eller? Jag brukar väl egentligen tänka att jag sätter livet lite på paus när jag är ute och jobbar. Sen blir det väldigt intensivt när man jobbar då, för jag jobbar 6 timmars vakter. Så jag jobbar 6 timmar, sen är jag ledig 6 timmar och jobbar 6 timmar. Och det gör jag 28, eller vad blir det? 29 dagar blir det. Så ja, det blir 84 timmars arbetsvecka då, så det blir väldigt intensivt, men sen blir det väldigt intensivt när man är hemma då med ledighet istället. Mm. Så det väger upp varandra lite grann. Ja. Hur sysselsätter du dig när du är ledig under sådana långa perioder? Ja, det gäller ju att få lite hobbies då, grejer då, för andra som man kanske umgås med, som man har vänner i Göteborg nu, så kanske de jobbar med andra grejer och jobbar på vardagarna om man själv är ledig, och så får man väl hitta på lite grejer själv då. Så man får väl bli duktig på att underhålla sig själv. Mm. Ja, har du något exempel på vad du gör för att underhålla dig själv? Ja, man får ha lite projekt och grejer. Nu har jag väl precis tagit MC-kort och köpt motorcykel. Så det får väl vara sådana saker då. Så det är väl ganska bra med något som slukar lite tid. Mm. Just det. Tror du att du identifierar dig mer eller mindre med ditt jobb än vad människor i allmänhet gör? Ja, kanske. Ja, nej, jag tror inte det är någon jätteskillnad. I och med att när jag är hemma så är jag ledig, och då är det lite grann misstänker att det är min lediga identitet, för den personen jag är hemma och den jag är på jobbet är väl kanske inte riktigt samma. Det kan på vilket sätt skiljer de sig åt skulle du säga? Ja, det är väl lite, man är väl mer seriös när man är på jobbet då, och sen har ju, i och med att jag har väldigt mycket ansvar då på jobbet där, då är jag ansvar över en hel båt då, och det är ganska mycket värde då i kapital som du själv är personligt ansvarig för. Det är du som är på vakt och du har befälet uppe på bryggan och så.
Så det blir väl lite att man blir lite av en seriösare person då. Medan när man är hemma så behöver du inte ha lika mycket ansvar. Det kan ju vara skönt det också. Mm. Hur kommer det sig att du började jobba med det du gör idag? Jag började ju kollade väl vad man skulle studera då och sånt. Och då ville jag till Göteborg. Jag kommer från Umeå ursprungligen. Och då såg jag väl det programmet och fastnade lite för det. Och det går väl på Lindholmen i Göteborg finns det, via Chalmers. Och sen så blev jag väl fast i det. Det är väl lite sån här, misstänkat lite romantiserat också där med att vara på sjön och att se så mycket exotiska platser. Och tyvärr kanske inte är riktigt lite liknande idag, för det är så effektiviserat idag. Mm. Vi har en fråga som vi ställer till alla våra gäster idag, och det är frågan, vad vill du bli när du blir stor? Och nu har ju du redan ett jobb, men om du var tvungen att välja om, vad skulle du göra då? Ja, det är en bra fråga. Jag tycker inte riktigt att jag har blivit stor än, så den frågan får väl vara öppen då, men ja, det är ju svårt att säga. Jag har nog inte riktigt gått på det än, men jag fortsätter väl med det jag gör tills jag kommer på det kanske. Mm. Ja, det kan ju vara så att man får fortsätta fundera ett tag till. Ja. Tack så mycket, Felix. Ja, tack själv. Gränserna mellan vem man är och vad man gör är inte lika tydliga inom alla arbeten. När det kommer till exempel konstnärliga yrken hämtar man ofta inspiration från det egna livet. Vi ska nu träffa manusförfattaren Dimen Abdullah som berättar att hon har inte haft semester på mer än 6 år. Känner du någonsin ledig? Nej. Aldrig. Hur känns det? Ja, nu när jag har varit här i Göteborg så har jag liksom, jag har varit ledig idag i 2 timmar. Och det känns jävligt skönt. Jag har inte haft semester på typ 5-6 år för att jag jobbar hela tiden. Och allting jag gör, allting jag skriver är hämtat ur mitt liv. Så fort någonting händer så tänker jag på att det ska in. Så jag är hela tiden liksom där och petar i verkligheten i min vardag. Dimen Abdullahs pjäser handlar om identitet, systerskap och självständighet. Hon har tidigare sett upp på Unga Klara i Stockholm och Teater Brodgatan i Norrköping. Samtidigt går hon sista året på Stockholms dramatiska högskolas manusförfattarlinje. Att jag jobbar med någonting som jag tycker om. Och det är utifrån det jag värderar. Inte utifrån hur andra ska uppfatta mig. Jag har tänkt väldigt mycket på det så här med att folk säger att jag vill bli regissör. Jag vill bli författare. Men jag har inte det är inte min drivkraft, utan jag är intresserad av någonting som gör att jag skriver. Skrivandet möjliggör för mig ett typ av utforskande som jag tycker ger mitt liv någon typ av mening. Mm. Okej. Okay. Är du någonsin rädd för att det inte ska funka? Att du inte ska kunna leva på det? Ja, nu. Mm. Alltså, ja, när jag inte har några idéer, när jag inte har någon drivkraft, när jag inte har någon lust. Jag gör ju aldrig någonting för någon annans skull. Jag gör det alltid för min egen skull. Vilket betyder att varje arbete jag tackar ja till måste komma ifrån ett genuint intresse av att vilja gå in i det. Jag menar, skrivandet är, det är som en relation som du ska leva med. Alltså det tar liksom, det tar 6 till 9 månader att skriva en pjäs, eller 1 år till och med. Ska du leva med det här? Jobbmässigt har jag precis haft ett samtal med min chef om att jag inte kan lämna in ett arbete. Det är mitt första stora misslyckande. Så jag förhåller mig till det nu emotionellt. Okej, okay. Hur känns det då? Konstigt att bestämma sig för att ge upp. Det är så himla mycket som, det är ett arbete som jag har lagt ner 6 månader på. Men som jag inte vill lämna ifrån mig för att jag inte tycker att det är bra nog. Och rent ekonomiskt är det ju skit för jag förlorar massa pengar på det. Mm. Men då känner du ändå att det är en sån del av dig så att du inte vill ge ifrån dig någonting som inte är bra? Ja, det är väldigt avgörande. Eller jag upplever att det är väldigt avgörande vad man lämnar ifrån sig. För att jag pratade precis med en tjej när jag träffade dig om
det här med vad händer om 5 år, man vet inte, speciellt i konstbranschen eller inom kulturbranschen. Men att jag tänker att om man vårdar varje arbete man har idag så kommer man kunna bygga upp en framtid. Ja, det har betydelse. När jag blir vuxen vill jag förhoppningsvis bli en programmerare. Varför då? För att det är något jag alltid velat bli sedan jag var liten. Jag hoppas att jag kan jobba inom skrivande eller något sånt där. Jag vet inte, det verkar intressant. Men jag har inte riktigt några planer, om jag ska vara helt ärlig. Som journalist då, eller som författare? Författare mer, tror jag. Mm, intressant. Och vad hade du tänkt dig? När jag var liten så ville jag gärna bli författare. Okej, okay. Och nu då? Jag gillar fortfarande att skriva och så. Jag skulle gärna kunna jobba på en tidning, journalist. Något sånt. Och du, när du var liten? När jag var liten ville jag bli simlärare. Men nu vill jag mer jobba inom konst. Jag vill ju bli arkeolog eller glasblåsare. Alltså, varför då? Jag vet faktiskt inte, jag tyckte det verkade häftigt att sitta där och leta ben i marken och hålla på. Men, ja. Och vad blev du? Jag pluggade till statsvetare, så inte riktigt det. Karriärbyten blir allt vanligare. Eftersom vi arbetar så mycket, särskilt idag då vi går i pension senare, är det viktigt att vi trivs med det vi gör. Studier visar att allt fler vågar byta karriär och att de dessutom blir väldigt nöjda med sina nya yrkesroller. En av de vanligaste anledningarna som människor uppger till varför de vill byta jobb är att de helt enkelt behöver nya utmaningar. En orsak till att så många faktiskt har möjligheten att byta karriär är att det går att omskola sig även högt upp i åldrarna. I Sverige har vi faktiskt rätt till studiemedel ända tills dess att vi fyller 56 år. Mm. Och det är ju fantastiskt, särskilt för kanske kvinnor som har haft lite svårare att göra karriär medan barnen har varit små. Precis. Och det krävs mod för att lämna en fast anställning och helt byta karriär. Vi ska nu träffa en kvinna som vågade ta klivet för att följa sin dröm. I Anneberg mellan Mölndal och Kungsbacka tillverkar Kristin Salström praliner. Det är nu 3 år sedan hon sa upp sig från sitt jobb och kastade sig ut i ovissheten. 10 år på SMHI. Jag är utbildad meteorolog och har jobbat som projektledare. Men kände väl att jag hade kommit lite grann till ett läge där jag inte kom vidare dit jag ville. Utan bestämde mig för att göra någonting annat istället. Så då såg jag upp mig och planerade att starta ett café i Anneberg där jag bor. Men då blev det istället pralintillverkning, för jag var gravid och det var inte riktigt läge att starta café. Ja, alltså det blir ju klart sämre ekonomi. Det blir det ju, man får klara sig på mindre och man får prioritera på ett annat sätt. Sen tror jag att det blir en förändring för hela familjen. Från att jag har varit den som tjänat mest så är jag nu den som tjänade minst. Eller det börjar nästan till ingenting. Men det är lite grann det man får göra om man startar eget, så får man ju vara beredd på att i början så ger det inte så mycket intäkter, utan man får kanske ha lite sparade pengar att leva på och även sänka sina krav på vad man behöver för någonting. Vad som är viktigt och vad som är måsten. Hur kommer det sig att det blev just pralinerna? Jag har bakat och lagat mat i stort sett hela mitt liv. Jag tyckte det var jättekul. Och sen började jag intressera mig för praliner. Och göra egna. För kanske 8-9 år sedan. Och tyckte att det var jätteroligt. Och det... Man kan göra så otroligt mycket olika saker, variera i smaker och i utseenden och innehåll. Och... Väldigt många gillar choklad.
jobba och driva någonting som projektledare när man inte tror på det på 100%. Det tycker jag är rätt så svårt. Det blir en situation när man ofta känner stress och... inte riktigt kan fokusera på samma sätt. Att göra någonting som man känner att man ändå brinner lite för. Det är jätteviktigt. För mig är det jätteviktigt. Jag tror jag kan göra ganska mycket olika saker i livet. Och jag vet inte riktigt. Det här är säkert inte det sista jag gör. Men jag måste verkligen känna för det jag gör. På ett eller annat sätt. Att det är viktigt. Inte alla skulle våga säga upp sig från ett fast, välbetalt yrke. När Kristin tagit klivet kände hon en lättnad. Det kändes jättebra. Det kändes skönt. Att ta det beslutet. Och våga. Och även om det inte blev som tanken var från början så har jag inte ångrat mig. Välkommen hit Mats Eklöv. Du är psykolog vid Göteborgs universitet. Mm. Varför är det så vanligt att vi identifierar oss så mycket med vårt arbete som vi gör? Ja, därför att det så finns det yttre orsaker som handlar om status i samhället. Vem man är i andras ögon. Och sen handlar det ju väldigt mycket om vilken ekonomi man har. Vilket i sin tur får massa konsekvenser för var man kan bo någonstans och så en sån otroligt fundamental sak. Va? Mm. Du måste tjäna rätt så bra pengar för att köpa en bostad idag. Och sen får det konsekvenser för dina barns möjligheter och så vidare. Så att det är oerhört mycket som är knutet till arbetet. Mm. Hur påverkas vi av att vissa yrken anses ha hög respektive låg status? Ja, det är roligare helt enkelt att ha ett statusyrke. Man blir stolt och glad. Men allvarligt talat, det finns forskning då som visar att det faktiskt har kopplingar till hälsa. Det här, va? Att ha ett lågstatusarbete, enkelt uttryckt, det medför högre hälsorisker. Dels alltså statusaspekten i sig är kopplad till hälsa. Va? Men sen är det så att lågstatusyrken i allmänhet också innebär... alltså, arbetsmiljöförhållanden som är i olika betydelser då farliga. Det kan vara liksom rent fysiska risker men också risker som är kopplade till stress och så. Mm. Ja, men vilka aspekter av arbetet påverkar hur vi mår? Ja, det är alla de som jag sa, va? Mm. Men alltså, givetvis så finns det de aspekterna som har att göra med olika typer av fysiska belastningar och giftiga ämnen och alla såna här saker. Va? Men sen är det ju också, alltså, vi nämnde status alldeles nyss, men enkelt uttryckt, vad innebär arbete i form av olika typer av stressbelastningar? Det är väldigt starkt kopplat då till hur man mår. Och i förlängningen till hälsan. Mm. Sen kan man då utreda detta liksom, ja, hur länge som helst i princip. Mm. Vi har ju pratat en hel del idag om att det kan vara svårt att skilja på arbete och den man är i övrigt. Många tar gärna med sig jobbet hem. Varför gör vi det? Därför... ja, det finns ju två olika typer av förklaringar till det. Den förklaringen som jag tycker är intressantast att föra fram, det är ju att många arbeten idag är så dåligt organiserade, så dåligt ledda och egentligen så exploaterande så att folk är tvungna att ta med sig jobbet hem. Till exempel därför att de är rädda att bli av med jobbet eller att inte ha något jobb eller att inte kunna göra karriär. Alltså det finns ett tryck mot gränslöst arbete. Det tycker jag är den intressantaste biten. Sen är det ju så att i samhällsdiskussionen och diskussionen i arbetslivet idag så är det ju alltid individens fel, va, som man skyller på. Det är en generell psykologisk mekanism att finns det ett problem så är det ju alltid individens fel. Om det går illa för någon annan, va, men går illa för mig så är det systemets fel. Det är en sån här grundläggande liksom, tankemekanism som finns. Men man skyller på individen, men det finns väldigt mycket, vad ska vi säga,
ja, organisatoriska problem som har att göra med att det blir ett gränslöst arbete. Och det finns många karriäryrken som där det väldigt tydligt är så att man ska ha det rätta virket och ta med sig jobbet hem och så vidare. Och jag menar, det finns ju 28-29-åringar då som är helt utbrända. Va? De är hjärnskadade utav stress. Mm. Så du skulle säga att det kan vara farligt att ta med sig jobbet hem? Eller? Ja. Mm. Om det blir så att man inte, om det äter upp liksom återhämtningstiden och familjetiden och slappatiden och så, va, då, om man inte kan sova, om man bara får problem med sömnen, då ringer det många varningsklockor. Men alltså, lagom är väl bäst. Mm. Ja. Men mår alla bra av att jobba? Eller hur ser det ut? Ja, det beror ju på hur jobbet är. Mm. Men det är viktigt att ha ett arbete av ekonomiska skäl, av liksom identitetsskäl i samhället. Så för de flesta så är det viktigt att ha ett jobb, därför att det är där man träffar andra människor. Det är där man lever. Va? Så sett är det ju bra att jobb. Men det finns ju många jobb också som innehåller hälsorisker. Och det som man pratar om idag mest, det är ju enkelt uttryckt det som är kopplat till stress och gränslöshet och så vidare. Men sen finns det ju många yrken fortfarande som innehåller alltså stora fysiska risker. Va? Mm. Till exempel att vara sjöman. Många sjömän har en dålig fysisk arbetsmiljö. Det är väldigt mycket vibrationer, olje, liksom dimmor och kemikalier och såna här saker. Så att de gamla citat skitjobben finns ju kvar alltså väldigt mycket. Mm. Det finns ju en del som försöker jobba så lite som möjligt och andra, till exempel de som vill göra karriär, som jobbar uppemot 80 timmar i veckan. Vi får ofta höra att det kan vara farligt att jobba för mycket, men hur ser du på det? Ja, det som jag sa, så är det farligt att jobba för mycket på det sättet att kroppen och inte minst hjärnan behöver alltså lugn och ro och skulle säga någon slags händelselöshet för att fungera. Det är viktigt att ha tråkigt ibland. Va? Och, alltså om man hela tiden är aktiverad, hela tiden utsätts för stimulans och så vidare. Det är ju det man menar, det är ju det som är utmattningssyndrom, va, menar man rent liksom neuro, när det gäller hjärnfunktion, att det är en sån ständig aktivering som pågår, så till slut så stänger de system av här inne som reglerar aktiviteten. Va? Och då har man fått en slags hjärnskada som det kan ta flera år att hämta sig tillräckligt bra från. Va? Och man menar också att har man väl råkat ut för det, så blir man aldrig helt återställd. Va? Mm. Mm. Tack så mycket för att du var med oss här i JMG-tema, Mats. Mm. Jag älskar att sjunga. Så jag ville gärna bli artist och började väl lite på den banan. Men det blev inte så. Vad blev du istället då? Jag jobbar inom sjukvården och har gjort i 40 år. Trivs jättebra med det och tror att det var ett jättebra val. Ja, när jag var barn, vi får nog komma upp till 15-16 års åldern då. Hade jag min far som tror riktigt gärna styrde in mig på en bana, en teknisk bana. Så att, ja, jag blev ingenjör då till slut. Jag gick på Götaverket industriskola och fick en väldigt fin gedigen teknisk utbildning. Så det jag har blivit, det har nog överensstämt med verkligheten för mig. Jag vill bli sångerska. Varför då? För att jag tyckte om att sjunga. Blev du det? Ja. Alltså, du är sångerska nu? Ja. Häftigt. Det var allt för JMG-tema den här gången. Vi hoppas att ni är med oss snart igen. Tack så mycket. Hej då.